Ja, bollen fastnat ordentligt i fiskdammen. Ja, men visst, det är lite roligt och sådär. Men hon är jävligt smart dyker jag har alltså. Ja, that's the apples. Till var är det bol? Till var är det bol? Var är det bol? Nej. Vad är det? Where's the bull? I can't see the bull. Explain for me where it is. Where is it? What? Where's the bull? Where's the bull? I can't see the bull there. Wait, I got to go down here. I got to see where the bull is. Where's the bull? Oh, where is it? Oh, there is it. Oh, coming a fish statue. Oh. Oh, she's so smart. She knows exactly how to do this. But actually, it is down there by the fish. But how are we going to do that? Can I help you? Oh, come on. Alfie, move. Yeah. We got to do this. Okay. I take this one there. See if I can put it up with it. Actually, it's, nej, men den är så jävla dålig. Nej, jag får skita det. Ja, jag kan inte gå där, för då förstår vi stenarna. Där, can you see the fish down there? Hmm? The fish there. I hate the fish. Oh, they need food today, I think. What? They are hungry, aren't they? I think they're eating tennis balls. Can we eat that tennis ball? The ball! So where is the ball? Yeah, it's under there. Actually, wait. Stop it. If we'll see. Now, for E, I don't know. For near ball, you know. There. There, bottom, I don't know. The fish can hear it there. Hey. There is the fish. Can you see it? What? Yeah. Where is the fish? Oh, there is the bull. Oh, Tiffin, be careful now. It is careful there. Careful. Yeah. No. I think we have to forget that bull. There come in the fish. Oh, he is so big. Oh, because he gets full too. Now, I have to be very careful here. Tiffin, forget it. We shot for another bull. Another bull. Another bull. Man, go for another bull. No, no, not that. Not that bull. Ah, de har så jävla kul. Och nu, jag törs inte ta fram den där bollen själv. Nu åker ett kart i magen på hundarna. Här har jag fixat sallad. Och så har jag sallad där för piggen. Man checkar ju det också såklart. Och där borta, där är rädisor och sallad också. Så det är lite självförsörjande här alltså. Visst är det? Kul ändå. Jag saknar kallskär och fjällbacka, det gör jag. Jävligt mycket faktiskt. Fan vad kul det var i fjällbacken. Det så knasar sig lite där och sådär. Och Kallskär, det, jag kan inte gå på stenarna med Karlaberg och sånt där. Det är ju jävligt mysigt. Man måste ha med sig vatten, saltvatten. Det går inte att dricka på samma sätt. Och så måste man ha med sig bränsle till spisen och gaspis och
kylskåp och sånt där. Så det är mycket bestyr. Och så kostar, jag hörde, kostar 9000 spänn, nästan 10 000 med taxibåt. En väg ut till Kallskär. Nej, det är för mycket. Så ungarna får ta hand om det där. Jag åker till Hammar och ror ut på Vättern och jag har en brygga där utanför min kåk där. Så jag får köra med det sen när jag kommer hem en gång. Jag får vara här kanske ett år till. Det är ju det jävla viruset som har satt stopp för mig ordentligt där. Men jag har ju ateljén där och jag har mina kunder i England. Och så är jag i skola också faktiskt. Men är det så att det inte är digitalt, då går jag inte till skolbänken ibland för att jag tänker inte träffa folk alltså. Ska jag hålla mig undan nu ett tag. Kör äppelsidor. Hej då allihopa.